Här är historien om hur jag hittar lugnet i Tierp. Vad ska hända? Religion, formen, sanningen, el, arbetsmiljö, materialläran har också. Rörde bilden också. Inget portfolio, inga betyg, så var det. Klockan. Aha, bussen! Vad är jag? Va? Nej. Jag är utomhus. Var är jag någonstans? Du har kommit. Vem är du? Vem jag är. Det är ditt inre lugn. Vad gör du här? Jag ska visa dig en sak. Vadå? Vad är det här för färg? Det är väl en jättefin färg. Okej, vi byter av. Svartvitt, nöjd? Nej, det här är inget bra. Alltså, svartvitt, nej. Nu då? Vanlig färg, tack jag. Är du nöjd nu? Ja. Jag ska visa dig vad du missar. Kom här. I skåpet. Får du se vilken skillnad vi kan göra om du andas och tar det lite lugnt istället. Det kommer bli mycket bättre. Du mår kanon om du gör mer så här. Bara rulla bilden. Någon som ska hem? Oh, jag har matte. Engelska, religion. Nej, skit i det. Ja, det är faktiskt en skillnad. Det är det. Ja, du ser det, du gör skillnad. Du kommer på